Vi ska titta på potenser i den här videon. Och om jag har 3 plus 3 plus 3 plus 3 plus 3. Det kan vi skriva om som 5 gånger 3. Alltså vad jag har här när jag tar 5 gånger 3. Så tänker jag att vi tar bara 3 plus sig självt 5 gånger. Så att multiplicera är bara upprepad addition. Och detta blir då 15. Och när jag istället har 3 gånger 3 gånger 3 gånger 3 gånger 3. 3 gånger sig självt 5 gånger. Så kan vi skriva detta som 3 upphöjt till 5. Alltså vad jag har här är upprepad multiplikation. Och det är då en potens som vi har här. En potens är bara upprepad multiplikation. Och detta 3 upphöjt till 5. Det kan vi räkna ut eller så kan vi slå det på en miniräknare ifall vi vill. Då skriver jag en 3 och sen så tar det här takknappen som betyder för upphöjt till 5. Det blir då 243. Så en potens är då ett tal upphöjt till någonting. Så 3 upphöjt till 5 är en potens. 2 upphöjt till 8 är också en potens. 10 upphöjt till 20 är också en potens. Och då har vi alltid en bas, alltså vår bassiffra. Och så har vi en exponent. Och viktigt att komma ihåg i prioriteringsreglerna så tar vi alltid först parentes, sen exponent, sen multiplikation, division, sen addition, subtraktion. Och vi kan göra den här potensen med olika baser som vi tar till exempel basen 10. Så vi tittar på talet 1000. Så här har vi gått från tal till en faktorform till ett värde. Här har vi gått från ett tal till potensform till ett värde. Så jag kan gå från den till potensform. Så 1000, det kan jag skriva som 10 gånger 10 gånger 10. För det blir 1000. Så här har jag skrivit talet 1000 i vad vi kallar för faktorform. En faktor är vad man tar gånger varandra. Och det är då 10 upphöjt till 3. Så här har jag skrivit 1000 på potensform. Så vi kan skriva stora tal som potenser. Så 10 upphöjt till 3, det blir en etta följt av 3 nollor. Så den här 10 upphöjt till 20, det blir då faktiskt en 10 följt av 20 nollor. Och vi kan göra detta för små tal också. Om jag tänker decimaltalet 0,001. Då är det i decimalform. Det kan jag skriva som bråkform. Och det är då en tusendel. För den decimalplatsen står för tusendelar. Så då har jag då på bråkform. Och då kan jag bryta ut 1000 till faktorform. Som jag gjorde här. Skriver det som 10 gånger 10 gånger 10. Och då ser jag då att i potensform, ja då är alltså 1 delat på 1000. Som var 10 upphöjt till 3. Så 1 delat på 10 upphöjt till 3. Och när man har ett bråk delat med en potens så kan jag skriva den som potensen upphöjt till
minus 3. Så till exempel 1 delat på någonting i kvadrat. Säg x i kvadrat. Alltså x upphöjt till 2. Det är samma som x upphöjt till minus 5 i kvadrat. Det står precis samma här som det är, fast skrivet på olika vis. Så om vi fortsätter då på bas 10 så kan vi skriva massa olika tal på bas 10. 1000 i bas 10 blir då 10 upphöjt till 3. 1 miljon. Det är 10 gånger sig självt 6 gånger. 1, 2, 3, 4, 5, 6 nollor. 10 upphöjt till 6. Och jag kan göra samma, jag kan skriva andra tal med olika baser. Så jag ska skriva 8 med bas 2. 8 är samma som 2 gånger 2, 4 gånger 2. Så 8 är samma som 2 upphöjt till 3. Så här har jag skrivit 8 med basen 2 och exponenten 3. Och motsvarande 16 är ju då 8 gånger 2, alltså det är 2 gånger 2 gånger 2 gånger 2. Så det är 2 upphöjt till 4. 32, det är ju då 2 gånger 16. 2 gånger 16. Alltså det är 2 upphöjt till 4 gånger 2. Det är 2 upphöjt till 5. Så tänk på att när vi har upphöjt till någonting så tar vi inte det gånger någonting utan vi ska ta det gånger sig självt. Så det är många gånger. Så till exempel 3 upphöjt till 2. Det är då 3 gånger 3 som är 9. Så vi tar inte 3 gånger 2, vi tar 3 gånger sig självt än 2 gånger. Och det är potenser.